Italienare över 50 år måste vara fullvaccinerade eftersom Italien följer i spåren av andra EU-länder, såsom Österrike och Tyskland, i deras försök att minska smittan. Regeringen röstade enhälligt på onsdagen för att införa mandatet, kallat det supergröna passet. Ministern för offentlig förvaltning, Renato Brunetta, sa att detta innebär att Italien går i spetsen för Europa när det gäller att slå ner på dem som vägrar att vaccinera sig. We extended the mandatory basic green pass, which can be obtained with vaccination or negative test, to the entire sector of those who use public and private services, to go to the bank, to go to the notary, to enter the post office, to enter the social security office. It will be mandatory to have the green pass. Almost everywhere, except for places where you buy cheese and bread. I mean food shops. Det är den italienska regeringens senaste försök att stoppa spridningen av den snabbt spridande men mildare omikron-varianten. The most important thing that the cabinet decided is the mandatory vaccination of all citizens in our country who are more than 50 years old. This will be particularly controlled in all working environments through the super green pass check. För närvarande krävs vaccination för skollärare, vårdpersonal, medlemmar av militären och polisen, oavsett ålder. De nya åtgärderna kommer att träda i kraft från och med nästa månad.